Vad är Twitter för någonting? För att kunna använda Twitter måste du först registrera dig, det vill säga skapa ett användarkonto. Och det gör du så här. Använd ditt namn, e-post, lösenord och ett användarnamn. Och då du registrerar dig så ska du gå till din e-postlåda och verifiera att e-posten är i bruk. Då du har registrerat dig och loggat in så får du börja använda ditt Twitter-konto. Här tittar vi på e-forums konto och här har vi skickat en hel del tweets. Vi har några följare och vi följer några andra tweetare. Vad handlar en tweet om då egentligen? En tweet är ett kort meddelande, men den är högst 140 tecken lång. Ibland är det funderingar. Ibland har man som här lagt till en länk och beskriver det på ett bra och kortfattat sätt. För dig som vill på kort tid bläddra igenom bra tips, hitta idéer, så är det betydligt enklare att kolla de här beskrivningarna, de här tweeten, och då du hittar en bra beskrivning så därefter går du in på själva länken och kollar vad det är som det handlar om. Hur ska man hitta de här tweeten då? Här finns en sökruta och kanske det bästa sättet att börja är att använda hashtag. Hashtag är egentligen sökord, så du kan använda vilka sökord som helst. När du gjort en sökning och fått resultaten så märker du att alla tweets som du hittar här har blivit märkta med skola. Och oftast betyder det att du hittar väldigt bra träffar eftersom någon har gjort sig besvär med att tagga, att hashtagga ett meddelande med just samma sökord som du söker med. Du kan också spara en sökning. Om du vill söka en person så ska du använda snabela istället. Och då du väljer snabela så kommer hashtag- och frisökningsresultaten att utelämnas. Du kommer med andra ord att enbart hitta användare då du gör på det här viset. Och då du hittar någon du vill följa, någon som alltid har väldigt intressanta tweets, så klickar du på följ. Då du har valt personer du kan följa så kan du gå till upptäck och tweets. Och då ser du vad dina följare kommer att ta emot för tweets. Du kan också se vad det är för aktivitet som pågår, det vill säga vad dina följare har valt att reagera på. Det finns också konton som föreslås och du kan gå igenom och välja sådana du tycker är intressanta. Du kan kolla om det bland dina vänner, till exempel Gmail-adresser eller Outlook-adresser. Om det finns tweetare bland dem så kan du lägga till dem. Du kan också bläddra genom populära konton för att hitta sådana som intresserar dig. Hur gör du då du själv ska skriva en tweet? Försök skriva så kort och koncist som möjligt. Lägg till länken och därefter skriver du in hashtaggar. Och använd sådana taggar som du tror att andra kommer att använda. Inte långa och inte konstiga, utan hellre då flera och korta. Om du sa att det var något fel eller du vill ta den tillbaka så kan du gå till
denna länk och välja radera tweet. Om du hittar en tweet som du tycker är bra så kan du favoritmarkera den. Då hittar du den själv och avsändaren vet att det är andra som gillar den här tweeten. Du kan retweeta den, det vill säga du kopierar och skickar den vidare under ditt eget konto. Men de ursprungliga avsändarna finns kvar. Och du kan svara på den och då kommer mottagarna att bli just det som är nämnda i den här tweeten. Det här svaret kommer inte att ses av vem som helst utan enbart av de här användarna och av de personer som följer dessa användare.